Välkomna! Det här blir lite av en del två på förra veckans avsnitt. Om du inte har kikat in det där så hittar du den här uppe där jag gick igenom garanterad avkastning över en längre tid. För Jag fick in väldigt mycket feedback och frågor om man nu skulle inflationsjustera det där. Vad händer med resultatet? Och det är precis det vi ska ta och kika in. Så Det vi pratade om under förra veckan, det var egentligen att kolla börsen. Om du börjar varje månad, investera. Vad har resultatet blivit över en längre tidshorisont? Och då har jag här börsen. Stockholmsbörsen inklusive utdelning återinvesterad med inflationsjusterade siffror hela vägen tillbaka till 1902. Och Varför jag inte gjorde det inflationsjusterat under förra veckan, är det är för att faktiskt se hur börsen har börsen presterat? För någonstans, så inflationen är ju där så du har ju blivit lika fattig oavsett vart du har haft pengarna. Så jag vill ju försöka få ut börsens underliggande avkastning. Men om vi då kollar genom att räkna bort inflationen så förändrar det siffrorna. Hela vägen tillbaka till 1902, då hade vi på 30 års horisonter alltid en positiv avkastning. Om vi har inflationsjusterade siffror är inte så fallet längre. Om vi kollar 30 års horisonter, alltså att du börjar vid varje månadsskifte och väntar 30 år senare så är det i 93 procent av fallen ett positivt resultat. Så det är ju nästan alltid en positivt utfall, men faktiskt inte längre alla 30 års horisonter. För inflationen har varit väldigt, väldigt stor under delar av historien och sen så framför allt har vi haft lite deflationer under den här tiden. Men annars så avkastningen, den kommer ju givetvis justeras också. Vi hade i genomsnitt en avkastning på någonstans, jag för mig det var 10-11 på årsbasis. Icke inflationsjusterat. Nu blir den siffran då också lite lägre om vi tar bort inflationen. Och det som är lite intressant att notera. Vad, hittar jag här mellan 20 och 25 års intervaller? 20, bästa 20 års intervallen har gett 3736% avkastning. Väldigt bra avkastning. Ägde man 25 år, den bästa 25 års intervallen gav sämre. Avkastning. men fortfarande väldigt, väldigt bra och har ju i genomsnitt varit bättre än 20 årsintervaller Så att långsiktighet funkar fortfarande. Det är bara att den absolut bästa intervallet har varit lite bättre. Men vi vet ju också. Jag sa det här tidigare att under hela den här över 100 års horisonten så har vi haft en ganska stor skillnad i vilken ekonomi Sverige befinner sig i. Tidigt 1900-tal var ju inte Sverige den, eh, det, det liksom land vi är idag. Så om vi tar och kikar... Samma siffror, fast efter krigstiden. Så Stockholmsbörsen, inklusive utdelning, efter krigstiden, 1945 och framåt. Och då hade vi på 10-års-horisonter ett positivt resultat. Nu har den justerats upp till 20-års-horisonter. Så inflationsjusterat tar alltså, eller har historiskt sett tagit 20 års tid. Så du har alltid haft ett positivt utfall. 10 års, då är det ändå i 97 procent av fallen positiv avkastning du har sett i slutändan. Så att, ja, Det går ju fortfarande att säga att långsiktighet verkligen lönar sig. Det visste vi ju, det var ingen nyhet där. Men det är ändå intressant att se hur siffrorna justerades när jag inflationsjusterade datan. Och givetvis är ju slutresultatet en bit lägre. De absolut bästa horisonterna är inte alls lika bra. Genomsnittet var ungefär 15% per år efter krigstiden. Nu är det nere på omkring 11-10% om vi kollar mediansiffran. Men fortsatt, långsiktighet lönar sig, men inflationen påverkar ju. Eh, och, men det är samma faktum där. Du blir ju lika fattig oavsett om du har pengarna i börsen eller utanför börsen. Men det är ändå någonstans intressant och även ha med sig den inflationsjusterade datan. Och som vanligt så hittar du ju alltid all den här datan i blogginlägget som tillhör det här klippet. Så vill du grotta ner dig lite mer på egen hand, se till att kolla in det. Där har vi det, del två i den här resan på historisk god avkastning. Skjut gärna lite kommentarer. Vad tror du om det här? Och hjälper det dig att ha med den inflationsjusterade datan? Och sen framför allt, vad vill du se för nörderi framöver? Så får jag se till och ta fram den datan. Jag säger tack för mig. Lycka till med investeringarna.